P10, det var ponturen här längst ut. Där är sådana pine trees vi kan hänga hängmattan i. Nu utegym också. Ja, nu får jag göra mig färdig. I förra avsnittet besökte vi bland annat Corfu Old Fortress. Vi seglade vidare till Erikusa där vi nästan var helt ensamma och sedan lyckades vi fånga middag för flera dagar på väg till vår vintermarina i Italien. Nu kommer det bli fisk i, inte flera dagar för vi har faktiskt bjudit andra liverboards här på tonfisk. Men mahi ska vi steka till idag till lunch och sen tonfisk till kvällsmat. Har vi den nya Tarek Taylor här eller? Mm. Får jag visa det? Nej. Nej. Jag har inte tänkt att filera men den andra ska jag filera det. Ja, han har massakrerat fisken men det blev nog gott ändå. Jag fick inte filma. Där är den andra som i alla fall är hel. Innan den blev massakrerad. Det ska bli gott. Så jag fick inte filma när han höll på men nu när den är färdig. Det är jättegott. Stekt mahi. Jag försökte göra fiskpinnar av det men det gick inte. Nej. Får vi göra med tonfisken då. Mm. Tredje dagen med tonfisk. En stor stek som räcker till 2. Glömde filma maten igår. Vi bjöd hit 6 stycken holländare på tonfiskfilé med ris och sriracha majonnäs med rostad lök. Och det var jättegott. Men jag glömde filma. Så här är tredje dagen med fisk till lunch och kvällsmat. Är det en skön vilar du eller vad gör du? Ja. Vill du ta den där? Nej. Ja. Vad är det du gör? Jag demonterar flottern. Och så ska du hålla den på andra sidan. Nu ska vi ligga stilla i 7 månader. Nu åker plottern bort så vi kan se dem som sitter på andra sidan. Om vi nu skulle få besök. Har du det? Så, nu får du skriva loss den alltså. Jaha, okej, då ska vi bara fundera på vilket håll det ska gå. Jag ska dit. Det är ditåt, ja precis. Och wifi i hamnen funkar så vi kan lyssna på P3. Det är fantastiskt. Och vad gjorde du först idag när vi kom in i vinterhamn? Ja, vi kan servera tårtmajkan. Nummer 1. Ja. Och här. Sen plockar vi undan denna. Den här gör inte mycket nytta här. Nej. Här har vi den. Ja, det är nummer 2. Är det mer på listan sen eller det blir imorgon då? Ta bort rattarna med. Ta bort rattarna idag? Ja. Nej, sen blir det lite mer då. Vi har en fingerponton här. På ena sidan. Det brukar man väl ha på ena sidan. En fingerponton, det är inte mooring lines här. Det är rätt skönt om man vill ligga med fören inåt. Ja. Det är perfekt. Ja, fortsättning följer. Berätta vad du gör då. Jag petar ju undan kablarna, då ser man. Ja, så den bara ska ligga bara där? Nej, jag lägger en påse runt dem och rattar den. Okej. Vintersäkra. Brukar det vara? Ja. Ja, då så. Det var någon som tänkte fel när han byggde det. Aha, okej. Det var inte det. Svara inte på det. Nu börjar det likna house mode. Ja. Inga rattar. Ingen plotter. Kommer du ihåg det? Vad kommer du ihåg det?
Vad? Rattarattara. Kommer du ihåg det? Sven Melander och, Ja, jag har hört och Kikato, eller? Jag har hört det, men det är liksom inte jättefast i minnet. Rattarattara. Jo, jag har hört. Rattarna borta. Yes. Ja. Nu har vi hängande båtfett. Så här tomma brukar de inte vara. Våra stuvfack. Oj, här sitter kapten. Ja. Vinterstädning. Ja. Och här ute ligger allt som brukar vara i stuvfacken uppradat. Varenda en grej behöver man ha, måste man ha. Speciellt den där, rullen med tamp. Det ska bli spännande när vi ska använda den. Stenarna ska vi måla, lägga ut. Det blev inte mycket i denna säsongen. Men det finns på att göra-listan. Vinterprojekt. När ska vi använda tampen, älskling? Det vet man aldrig. Ja, men det är bra att ha en sån tamp. Om man inte har använt den på, vad är det, 1 år så ska det ut, eller vad är det du brukar säga? Ja, det gäller inte tamp. Nej, det gäller inte tamp. Det är undantaget. Nu har vi listan. Dingen är klar. Packa in styrseglet är klart. Ja, sen är det 20 grejer till. Då har vi packat dingen. Det är bara på det. Vilket bra sover. Skölja det. Du har sånt på glasögonen, ser du? Ja. Det var det ett nytt projekt. Tömma akterhytten. Ja, och var alla de grejerna då? Jo, här. Ja, alla de grejerna. Ska gås igenom, slängas och stuvas om. Vad hittar du på här idag? Nu har jag ritat upp att något så här skulle det kunna bli. Vad är det för någonting? Vi ska sätta in litiumbatteriet, har du där? Okej. Ja. Så är det lite grejer man behöver ha runt omkring. Och sen var jag borta och pratade med Formidable. Så visar han, så här har han ritat upp sitt. Nu är det lite annorlunda, va? Men det är lite snyggare. Lite. Ja. Och nu ska jag ge mig på ett första utkast och försöka rita det lite bättre. Detta är grundprincipen. Ja. Förstår du? Jag fattar. Ja, bra. Precis. Ja. Har du tråkigt idag, Alf? Jag ska prova något nytt som jag aldrig gjort innan. Vad är det vi aldrig har gjort innan? Prova att öppna upp en sån. Vår logg har ju inte funkat på 3 år. Vi har sett på YouTube hur de gör. Och så kommer det forsa in vatten. Spännande. Vi som hade så lugnt idag. Och så när vi skulle få om vi får rätt sida på den så kan vi också få a paired wind och true wind att funka. Ja. Vi får se. Vi får se. Var är träpluggen? Den. Ja, okej, men ska vi ha en träplugg också ifall någonting händer med den? Älskling, redundans. Då kör vi ner en banan. Ja, det vet jag. Okej. Så. Det kan liksom inte gå mer än tok. Jag kan ju hålla handen för det om du inte får ner den. Ja. Jag får ha en handduk till. Eller så väntar vi till vi lyfter, älskling. Ja, men om vi kanske skiter och lyfta. Allting funkar ändå. Kan vi köra en sommar till utan färg. Nu kommer det in massa vatten här. Var det det hela? Jag tror det.
Ja, den är lite giggig. Ja, jag har ju lite igenväxt. Jag har ju skobbat den utvändigt, men den är ju helt sned där också. Ja. Då så. Mm. Hålla. Kolla, det funkar ju. Mm. Lägger den i ättika. Visar du upp det? Ja, det kan. Ja. Sen ska nog de här vara raka. Du ser du, de har fått de lutar båda. Så troligtvis vid något tillfälle när båten har blivit lyft så har man dratt remmen över. Okej. Så. Nu är den rengjord. Kolla. Och sen har jag böjt dem lite. Jag vill inte böja dem helt tillbaka. Nej. Jag tror inte det spelar så stor roll. Den går ju fritt där. Ja. Är du tungan utanför? Mm. Det gick ju bra. Har du något mer att tillägga? Kanske att det inte är det smartaste att göra detta i november. Jaså? Eller oktober. Ja, jag är bättre att göra det innan seglingssäsongen. Precis, ja, innan vi kastar loss. Men nu har vi gjort det en gång i alla fall. Vet hur det går till. Station 1. Tvätta och skura stenarna. Station 2. Torka stenarna. Och station 3. Måla stenarna. Så då station 4 med. Station 4. Torka stenarna. Ja, detta är station 3 förstås. Det är stentork. Detta är stentorken. Ja. Hur går det för dig i projektet? Står det på schemat måla stenar så målar vi stenar. Det regnar. Även när det regnar. Vi får flytta in från bryggan och sen håller ju inte bimmen in riktigt tätt så vi har fått slå en presenning över alltihopa här. Så ska jag flytta in grejerna här bara, det är jätteenkelt detta. Ja. Vi ser verkligen ut som ett zigenarläger. Om man får lov att säga det. Himpa-vimpa-läger. Ja. Och här hänger diskhanddukar på tork. Ja, det är mysigt är det. Ja, det är faktiskt det. Ja. Are you having fun, dear? Yes. Det är så raka och fina linjer. Skulle vi inte prata engelska? You already forgot. Ja. Jag gillar de här platta. De är lite speciella. De är granit. Granitsten heter det så? Skiffer. Skiffer. Ja. Skiffergranit. Kom upp med kaffe till dig. Konst. Då har vi morgonpysslet här. Signering av stenarna. The final touch. Och sen ska vi klarlacka dem. Och sen är de redo att placeras ut. Det fanns 7-8 båtar med liverboards, så det var en nätt liten samling när vi ordnade barbecue, tabata och bull. Här i Pingeskogen kör vi tabata tisdagar och fredagar. Och här finns även skyltar
med förslag på vad man ska göra på varje station. Och upp här har vi då reception och guardia offices. Och här byggs en restaurang, renoveras. Vi har en liten bar med livsmedel. Här har vi då office. Öppnar 8. Idag är det söndag, inte säkert de öppnar alls. Och här har vi då Bar Granite. Har stängt just nu. Men annars har de en väldigt god granita. Och här kan man handla då lite varor man har glömt. Men det är inte billigt, så glöm ingenting. Där nere renoverar de restaurang. Toaletterna är okej, men är för närvarande under renovering. Så jag filmar inte det gamla, utan vi ser fram emot uppfräschningen. Marinan ligger 2 kilometer utanför själva byn Roccella Ionica. Men det är bra med motion och det finns en väldigt trevlig gång- och cykelbana längs stranden. Det finns flera livsmedelsaffärer i byn, men den största ligger cirka 5 kilometer från marinan. Här har vi Konad. Det tar väl kvart cykla hit, 20 minuter från marinan. På bägge sidor av marinan finns det kilometerlånga sandstränder. I förra avsnittet fick vi 2 tittarfrågor i kommentarerna. En från Anders om varför vi valde denna hamnen och varför man går in i vinterhamn medan det fortfarande ser ut att vara segelsäsong. Och en från Marie som undrar över priset för att ligga i vinterhamn. Om det är bättre att ligga i vinterhamn i Italien än i Grekland. Och är det bättre väder under vinterhalvåret i Italien? Vi valde Roccella Ionica främst på grund av priset, men även för att variera oss och se något annat. Vi låg på södra Sicilien vintern 2022 och dessförinnan i Torrevieja, Spanien, vintern 2021. Det skulle absolut gå att segla även under vintern här nere, men vi väljer att bo i båten och bygger om till house mode och vi trivs bra med det. Vi är inga bitna seglare i grund och botten, utan vi brukar kalla oss mer för resenärer med segelbåt. Så de senaste åren har vi nöjt oss med att segla 5-6 månader under sommarhalvåret. Det är vanligt med olika typer av vinterkontrakt här nere. Man kan hitta 5 månaders, 6 månaders, 7 månaders. Här i Roccella Ionica finns det 7 månaders vinterkontrakt. För de 2 vintrarna vi har legat i Italien så betalade vi 1980 euro på Sicilien för 7 månader 2022 och 1550 i Roccella Ionica 2023. Detta var inkluderat el och vatten. Många mariner går över till att debitera el och vatten separat numera. En annan anledning till att vi inte seglar på vintern är att vi kan lämna båten då i marinan och åka till Sverige och hälsa på barn och barnbarn en längre tid. Vi har alltså inte legat i Grekland på vintern, så vi kan inte säga hur det är där. Men de mariner vi har frågat pris på, Lefkas, Prevesa, Kalamata, som ligger då bland Joniska öarna, de var betydligt dyrare än denna här i södra Italien. Och vädret på vintern här i södra Italien, jag skulle vilja säga att det är som en svensk sommar, växlande. Men inga frysgrader, ingen snö. Där är den första. Ja, det är prototypen. Den blir jättebra. Det är underbart väder här i södra Italien. Roccella Ionica. Idag besöker vi Pende d'Attilio. Nu säger jag Tilio, det är fel. Pende d'Attilo. Typ. Pende d'Attilo. Ett spökstad. Övergiven stad.
teen.